Jag tror fan jag har glömt lite. Jag vet inte varför jag har det här i väskan. Men en liten shot kan inte skada passet. Så lite PVO här. Vad är det här för start på videon? Elliot är inte här. Snuskiga Mauri, han är ute på fält. Eller magsjuk, jag vet inte. Eller vad fan gör jag? Det där är för lite. Så. Liksom, nu när man har blivit svagare och mindre, man måste ju, om man väl ska gymma, man måste ju dämpa sorgen på något sätt. Så i PVO:n har man alkohol. Vart är locket? Vad fan gjorde locket där? Just det vill jag också snacka om. Hade ni kollat om jag drar till Lion Bar för att testa deras planksteg? Det här är ju bättre än Red Bull Vodka. Skulle bara behöva lite mer av godsakerna. Jag slänger i mig det här. Sen kanske vi markar. Ja, vi går och markar. Ja. Kanske. Jag vill ha clips. Ursäkta. Ska du använda clipsen eller kan jag... Oh, tack så mycket. Jag måste på en liten toa-break. Efter 100. Stora frågan här. Det här kommer ju inte funka. Okej. Okay. Fan, kolla om jag hittar någon verktyg någonstans. Ja. Fan, det är inte många hål kvar. Oj, jag hörde hela gymmet. Det ska vara rostigt och... Alltså det ger en bättre feeling. Vikterna ska inte vara nya. Grejen är, om du har två extremt bra gym, men ena är bara jättefräsch och det andra är sunkigt och smutsigt, då väljer det smutsiga. Det är konstigt att förklara, men jag tror vissa håller med. Nej, jag vet inte, fan. Fan vad... Det är tungt, men lätt. Nej, det rör sig ändå. Nu är jag anfall. Hela vägen därifrån. Ja, oh, hämta vikten där. Wow. Faktiskt. Okej, okay. Antiklimax. Okej, okay. Det var tungt. Okej. Okay. Helvete. Vi har väl oss på de stora bjässarna här. Hey. Oh shit. Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanted this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, oh, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. Ja. Ja, eller hur? Den är ju inte tung, det är bara att den är för stor. Annars hade det varit jättelätt. Vi får bara... Det här är jobbigare. Fuck. Jag ska på fler. Ni ska faktiskt tacka
kameramannen för videon. Jag hade inte tänkt att spela in idag, eller gymma för den delen. Jag får tacka den här killen, alltså att jag ens gymmar. Det här har ni aldrig sett oss göra i en video. Pull-ups utan assistans. Det här börjar bli kall. Och nu kom det. Jag måste lära mig att kanta. Det här funkar. Vi stannar där för jag är lat. Armar, eller biceps. Come on. Nu vet ni att man inte tränar ofta när jag slänger in biceps i mitt ryggpass. Jag brukar ju köra separata arm days, vanligtvis. Sju gubbar. Jo, 57. Nej, vet du vad? Nej, fy fan. Nej, nu ska jag dränka mina sorger med lite alkohol. Tack för att ni har kollat. Sug min snor.